Ja, mycket fixen är ju en jättebra försäkring och en bra garanti. Det är lite ett säkerhetsbälte. Det kan komma in partier, sämre halm. Det kan komma in partier med sämre spannmål. Och har vi den, det är lite grann en garanti, lite grann en försäkring. Mitt namn är Martin Greif. Vi är på Rosdala, en gård i sydöstra Sverige. Rosdala gård är en mjölkgård och vi har cirka 800-850 mjölkande. Vi odlar ungefär 600 hektar mark och allt vi odlar går åt till foder till korna. Vi kom i kontakt med Mycofix för en 4-5 år sedan. Vi hade en veterinär från Irland, Martin Kavanagh, som vi har 4 gånger om året. Med hjälp med både management och djurhälsa. Och då diskuterar vi ju toxinbindare i allmänhet. Och det var ju Mycofix ett av de alternativen som vi skulle titta på. Vi diskuterar med toxiner i halmen, toxiner i majsen och i spannmålen. Vi tog prover och kollade, vi hade det fanns. Vi har också strävat efter en hög avkastning med högproducerande djur. Och de perioderna som sintidsperioden och freshperioden är de känsliga. Och det är egentligen där vi börjar först, att kunna ge dem något lite grann mer, något lite mer hjälp. Det är lite svårt att reda ut var problemen finns. Och vi har ju tagit prover och det finns ju toxiner. Vi ligger på en avkastning som är upp mot 45-46 kilo. Och vi vet ju att korna är lite känsligare när de kommer upp i en högre avkastning. Och speciellt då i transitionperioden från sinko till innan kalvning och sen då de 30 dagarna efter kalvning. Och där vill jag ha fokus först, att vad kan vi göra för att få dem att må lite bättre. I'm Tyler Turner, I'm the regional ruminant specialist for the Northern Europe for DSM. In terms of mycotoxin challenges, there are no safe levels in regards to subacute chronic conditions or more precise acute responses. This can affect animals in different stages of lactation, also in relation to the distress factors they are experienced through environmental or management changes. Mycofix stands on 3 pillars. First, absorption for the endotoxins and mycotoxins that can be absorbed. Then biotransformation that turns the more complex toxins such as xerenol or DON into inert or non-toxic forms that can be then excreted by the animal. And lastly, by bioprotect that allows the protection of the liver and intestines of the animal. Therefore, when producers are developing their mycotoxin risk management strategy, they must be critical to select a product like Mycofix that is going to deliver not only absorption of the bindable mycotoxins, but also the biotransformation of the more critical, complex mycotoxins. Vad framtiden har att utvisa. Vi skulle vilja gå vidare och utöka gården till 1200 kor. Framtiden här är väl egentligen att förbättra för korna och för djurhälsan, bättre djur, friskare djur. Och på så sätt, har du ett bra djur, ett friskt djur, så producerar de mycket mjölk. Och jag säger happy cows, happy farmers.